Tjena. Tjena. Vad bra. Ja då. Är du redo för FIFA? Ja då. Är du? Ja, det är. Hoppas du är bra nu. Ja, jag hoppas att du är bra. Jag är jävligt bra. Jag heter Johan och jag är 17 år gammal. Ja, jag bor i Tingsryd, en bit från Växjö. Jag har min släkt här i Helsingborg. Min mormor och mina mostrar. Så. Du får förklara det här för mig med FIFA-turneringen. Det var en online-turnering. Ja. Så man satt hemma och spelade. Jaha, och då gick det vägen? Ja, det gjorde det. Som tur var. Jag håller på Helsingborg för att min morfar hejar på dem. Och då blev det att jag med började heja på dem. Vi satt här vid bordet och åt. Och så smög morfar då för att kolla på matchen vad som hände. Ja, ja, just det. Det var spännande. Ja, jag tror att morfar skulle tycka att det var väldigt roligt och hejat på mig. Vad är det nu du ska göra idag egentligen? Ja, jag ska ju träffa där igen. Ja, och så ska ni lära känna varandra lite. Ja. Jag ser fram emot att få hänga lite med honom. Jag heter Darren Boeing och jag är 21 år gammal. Jag spelar för Helsingborg CF. Jag är väldigt typ sprallig av mig. Jag gillar skoja mycket. Det är roligt att träffa Darren. Jag hoppas ju såklart att han är väldigt bra på FIFA. Hallå, 2 biljetter. Vi ska väl ta och åka på en liten miniresa till Danmark. Vet att du mötte min polare, han flygbiljett eller vad han heter. Ja. Man ja. Gav upp sen för du vann för mycket. Jaha. Det var ju kul att få veta att han kommer nära Växjö och vi känner väl en del folk, gemensamma vänner och så här. Och har man lite mer att snacka om också. Alltså de lirar fotboll i FK, Elmer Boralino. Ja just det, där spelar de. Ja. Just det, just det. Han verkar vara en väldigt lugn person. Jag är med rätt lugn men han var ännu lugnare än mig. Jag är bäst på försvarsspel. Fan vad bra. Seriöst? Ja. Jag spelar bara offensivt. Alltså. Defensiven är sämst hos mig. Jag tror vi kan komplettera varandra bra då. Hur ser din reaktionsförmåga ut då? Jag har ganska bra reaktionsförmåga. När jag släpper denna så ska du fånga den. Är du med? Ja. Fångar du inte? Jo. Det är jag. Snabbt. Ja. Jag och Johan klev inte av i Danmark. Vi såg en liten del av det från båten bara. Det känns bra att vi ska spela ihop för jag tror vi kommer passa tillsammans på FIFA. Men det var jävligt kul att träffa dig. Ja, detsamma. Vi ses i Stockholm. Det gör vi. Se till att träna hårt nu. Ja, du med. Ha det bra. Detsamma.